Jag står här med Linus och vi har äntligen fått ut motorn igen. Det blev inte en uppstart. Nej. Tyvärr. Jag glömde montera kopplingen. Nu är det inte så jävla att starta. Och sen är det ju också för att jag väntar på lite elgrejer för att fortsätta med linkhärvan där inne i bilen. Så vi kände typ att då är det bättre. Jag tar lite hjälp här nu. Vi ska testa och sätta dit nya kopplingen istället. Och sen är det ju dags för omlackering av motorrum. Så nu är det tomt. Och lite trångt var det ju. Ja. Lite tajt och sådär, men det är mycket man får koppla om och dra om allt här sen. Bromsrör och ja, och lite tajt med när man har knackat runt för att få plats med växellåda och sådär. Men det tillhör väl lite kan man väl säga. Så att i alla fall, här har vi växellådan som vi fick hjälp av KSS att svetsa. Så det blev ju automatsvepet som kommer från lådan eller från motorn och BMW-låda. Och då är det det som många brukar fråga, vad för koppling ska man ha? Och i detta fallet så tog jag kontakt med bakaxeldelar. Så egentligen kan vi väl gå direkt och visa vad det är vi har fått till den. Jo. Och det första man får kolla är ju vilken låda du har. De har ju rätt bra koll på vad du ska ha beroende på vilken låda och vilken spek du vill ha på effekt och sådär. Men det här kopplingskitet är då ett som ja, det pallar ungefär 800 newton. Kommer du göra och då lådan jag sa att jag har då är en G637DZ. Så lite sånt bara för att veta att det får plats. Det här kittet tror det ska passa. Men vi tänkte att i dagens film så ska vi testa om det passar. Det är väl bra. Och sen också ifall vi justerar in det idag också kanske. Det är någonting som inte, det här blir ju inte med, eller vad säger man? Med kopplingsarm. Mm. Vi kör utan kopplingsarm utan vi har ju bytt till hydrauliskt urtrampningslager. Så förhoppningsvis så finns det med i det här kittet. Då kan vi se, här har vi ju, kolla till, Pizza Flywheel. Det var ju lite roligt namn faktiskt. Pizza Flywheel. Där. Ja. Det var ju ett jävligt tungt paket. Sådär. Svänghjul. Från Tenasi. Nu ser jag. Har vi lite styrpinnar med? Ja, det är bra att ha. Nej, men vi har ju fått med styrpinnar här. Och Tenasis plattor är ju så att vi kan ställa. Beroende på vilken tryckplatta man har så har man borrat dem i alla olika mönster. Mm. Smidigt. Så det är lite sån här universal. Ja. Så. Nu snackar vi. Nej, det kommer att vara ett, vad heter det, tryckplatta från Sax. Mm. Sax 765 tryckplatta och så svänghjulet från Tenasi. Det är väldigt många som kör den här setupen. Vissa kör ju 100% Tenasi och vissa kör en massa andra märken. Men bakaxeldelar har ju som sagt ett färdigt kit så detta var ju verkligen bara amen, färdigt för att passa till 2JZ. Jättebra. Plats? Ja. Vi har plockat fram. Ja, lite grejer. Plockat fram lite grejer. Behöver du verkligen allt det här? Alltså, det verkar så. Ja. Det verkar som att jag behöver allt det här. Och det kan ju vara bra så att jag kan köra med bilen. Ja, En sak som jag trodde ju först, för att vi började titta här lite på vad som har kommit hem. Och jag trodde ju att jag skulle få en 200 mm. Ja. Men vi mätte den här. Ja, det vart ju en 240. Inte för att det spelar jättestor roll. Tror vi. Det får vi se när vi monterar allting. För vi har ju hört att beroende på så kan ju en, om det hade varit nu är ju detta en kombination av Sax och Tenasi. Ja. Men vi har ju hört att om man kör en renodlad Tenasi så kan ju 240-tryckplatta bli lite stort. Det kan i, eftersom vi har tagit ett annat hus. Ja. Ja men precis, insidan av lådan kommer att behöva slipas. Jag har faktiskt en vän som har gjort det och det gick att slipa så det är ju inte kört. Men Nej. Det är ju så typiskt. Men vi får testa. Ja, bakaxeln vet vi vad de pratar ja, om. Så, de,
det går att förlita sig på. Och det som är så himla bra det är att man kunde, det här är ju ett kit och det finns ju för många andra bilar. Men du berättar vad du har för bil, för låda, vad du vill ha för effekt. Ja. Så får du ett kit. Ja, Jonas på bakaxeldelar. Mm. Han vet precis vad man pratar om. Vi båda två har pratat med Jonas. Ja. Så det är lite kul faktiskt. Då börjar vi titta här också. Och du berättar för mig om det här som kallas backplate. Jag tänkte du kan ju berätta lite så kan vi ta fram den här. Så man kan se. Nu är det ju anpassat till 2JZ svänghjulet då. Mm. Och vi har ju den yttre delen. Ja, du ser ju här. Och på insidan så är den ju bultad. Vilket är det som kallas backplate då. Så om man nu skulle inte justera in kopplingen ordentligt eller att man bränner så att vi får en blånad yta, så är den utbytbar. Så vi behöver inte skrota hela svänghjulet eller svarva av, utan ringer man upp till bakaxeln igen, säger jag har förstört min koppling. Och så, det gick åt helvete där. Ja, kommer de med en ny backplate och ser bara dunka på. Och det var ju, vi såg ju att de här går ju att byta ut, så att om vi säger nu, vi bara leker med tanken. Ja, men jag vill ha en 200 istället. Då kan man byta backplaten. Ja, så får du en 200 istället för 240. Ja, och det är samma sak om vi kollar på svänghjulet. Så är den ju borrad för flera olika typer av koppling. Så skulle vi vilja åka en 200. Mm. Tre skivig eller två skivig, så byter vi backplaten och ja, det ser man ju på baksidan här också. Så har vi ju hålbild för andra typer av backplates. Mm. Så att det är ju ett modulärt svänghjul. Superuniversal, ja. Vill man i framtiden vilja byta så har vi ju nya stift för att stifta om beroende på tryckplattor. Mm. Ja, för jag trodde vi skulle använda dem först, men det behöver vi ju inte. Nej, nej, det har jag fixat också. Det direkt. Just det. Så det är ju stiftat för din nya tryckplatta. Mm. 765. Mm. Här är då en sax-tryckplatta, eller säger man sax? Mm, sax. Sax eller sax? Saksamma. Ja, sax. Nej, men det vi pratar om också det är att det finns olika tryckplattor. Och 765 var ju inte en... Alltså det har ju inte ett, det är inget mått. Nej. Utan du sa att det var artikelnummer. Ja, artikelnummer på tryckplattan. Det är folkmun 765. Det vet man, tål mycket effekt. Och du skulle ju ha en annan som... Det är ju till ett M20-svänghjul då. Ja. Om man ska åka... Renodlad BMW som jag ska i 242. Mm, just det. Vi pratar om din bil. Du kan ju bara kortfattat säga vad det är för bil kanske. En 242. Ja. 75. Den ska ju BMW-maskin i. BMW-maskin kommer inom kort. Fortsättning följer på den. Ja, exakt. Vad mer? Vi har ju det här fina. Ja. Också kan man ju säga modulärt. Också modulärt. Det är extremt anpassningsbart. Ja. Detta är ett hydrauliskt urtrampningslager. Första gången jag kör med det. En del av det. En del av det, ja. Så den här är också viktig. Nu ska vi inte sätta dit den, sa vi. Men du sa det som det sitter här inne. Sitter O-ring. Och då sa ju du det att det här väntar vi med att sätta dit. Ja, men den sitter ju normalt sett så här. Mm. Och så rör sig den här kolven då, in och ut. Så den här blir ju bultad och in i axeln på lådan. Så du... Ja. In på lådan. Och det här, typ, kan man säga... Det här ser där ut som är ju utrampningslagret. Så som en lep. Ja. Så kommer den ligga så. Ding. Exakt. Ja. Och det som är jäkligt bra med det där, just det här justerbara som du faktiskt har köpt. Mm. Det är ju att det är ju också otroligt lätt att justera inkopplingen. Ja, du kan ju visa. Så det var lite drömmigt. Men som du berättade också att, jag vet inte, vad har du nu på din? Nu är det ju bara kopplingsarm. Så att jag har ju fått köpt en adapter så jag kan ställa för att få kopplingsarmen rätt. Och man undrar sig... Ja, det är massor att justera och det är ju det typ många har. Det hade jag även på S14. Matte hade det på sin bil innan han byggde om till ett hydrauliskt utrampningslager. Men han hade ju inte ett justerbart som man kan skruva. Utan då skimsar man på baksidan. Hur exakt, det var, har jag inte sett bra koll på. Men det finns ju olika typer av. Ja. Man kan göra så himla bra lösningar om man har den här. Som man kan se här inne så är det ju gängat. Det går nog inte riktigt att säga just nu. Nej, men... Vi kan ju plocka isär det. Ja, det kan vi göra. Kände det, när man ändå går på nu och vill göra ett fint motorbygge, då kan man lika bra satsa på en fin koppling med. Och först var jag lite ledsen för jag tänkte, det är så mycket pengar. Men det är det ju värt i slutändan. Man gråter bara en gång, sen man är skitnöjd för att man köpte det bästa från början. Ja, så är det ju faktiskt. Ska vi se om vi kan fokusera. Ja. Så där är han ju. Sjukt fin gängare. Ja. Mm. Så är det ju bara att vi ställer höjden här när vi har bultat ihop allting. Och så har du bulten för att låsa. Mm. När du har satt den på den. Just det.
hur man ska justera in det här sen. Och vi kom fram till, eller rättare sagt, efter lite forskning, ja. Så du skickade ju en länk till mig innan vi börjar här. Och det är att bakaxeldelar hade ju en egen jättebra film på hur man justerar in koppling. Ja, precis. Mm. De vet ju vad man pratar om, så vi ska väl göra vår lilla variant här. Ja, så vi behöver inte låtsas som att det är vi som kommer på hur man justerar in en koppling. För det är en copy-paste från deras video på Instagram. Vi kan lägga en länk. Ja, ja, precis. Ah. Men vad har vi med då? Vi har vårt fina lamellkit. Ja, just det. Mm. Sexpuck. Och det är ju, det är vissa som säger till mig, Marre, kan du inte köra två skivor och sånt? Och, jag menar, jag behöver inte något annat. Det är perfekt, det är lagom det här. Jag har kört sexpuck innan, jag tycker det är jättetrevligt att köra. Ja. Många tycker det är jobbigt, men så vet jag inte om det här... Det behövs ju inte när du inte åker någon hejdundrande effekt. Det här funkar skitbra. Vad sa vi? 800 Nm är spesat för. Ja. Så att... Och det kommer inte kunna bli mer än 800 Nm. Jag tror inte jag vågar så mycket mer, för då kommer jag skotta en motor och det är inte värt det. Men jag tror att Jonas nämnde också att när man byter till det här hydrauliska uttömningsslaget så kommer det vara mycket snällare körning. Ja. Så att det kommer vara bättre än när man hade en arm. Ja. För att vi har fått med såna här svänghjulsbult. 12-9 bult, men som du säger, vi snackade om det tidigare, det är bra att byta. Vissa skiter i det, men är man på den säkra sidan så gör man det. För att det är inte tråkigt om de lossnar. Ska man åka mycket effekt så byt. Mm. Men jag tänker att vi får öppna upp lådan då. Kan vara bra. Och sen så påbörjar vi det här kopplingsmonteringen. För det är det filmen kommer handla om idag. Exakt. Och efter det så hoppas vi att allting sitter. Ja. Annars blir det ingen film. Bra. Det blir bra. Det blir bra. Ta. Okej. Ja. Så. Vet du vad det första är vi ska göra innan vi börjar med någonting? Va? Vi ska dunka i ditt pilotlager så vi inte står där och glömmer det. Vi kan säga en sak, att det första, Matte är inte här idag. Och det första han sa när vi träffades i veckan och vi bestämde att vi skulle göra den här filmen, då var det att inte glömma den. Och den är jävla tur att jag är med. Ja, för att Matte bara, du är så vimsig, Marre, så jag säger till Linus att pilotlagret det ligger här. För de som inte vet vad pilotlagret gör så är det ju och centrerar ingående axeln på växellådan mot reven så att vi vet att allting är centrerat. Så den här lilla kompisen ska in här och då är det viktigt att veta att eftersom att det är 2Z:s ytterdia för att passa i väven. Man måste se till så att det passar på lådan också. Ja, precis. Eftersom den där axeln inte är samma som V160-lådan. Det är väldigt många sidor som redan har skrivit att det är 2Z BMW-lådor, pilotlager. Den här hette det i alla fall, men man kan ju alltid kontrollmäta. Ja. Tråkigt att få fel, är det. Eller så gör man det enkelt för sig och så ringer man till bakaxel. Ja, för den här hade jag faktiskt tagit och fixat innan. Ja, för att jag trodde att... Jag vet inte. Nej. Vi ska putsa här lite. Kan vi göra det? Eller hur ser det ut här? Lite. Ja, men just på kanten bara kan vi duka av lite grann. Utan med... Det ser ut som att du har mycket till goda här. Åh, jäklar ja. Det är inga problem. Så djupt kommer den ju inte gå, va? Eventuellt att vi kanske behöver slipa lite på den där. Ja. Men det får vi se. Mm, okay. Vi visar för de som inte ska köra med ett hydrauliskt uttömningslager så har du ju den här som kopplingsarmen normalt sitter på. Och det jag har gjort är ju köpt från Speeding. Mm. Finns det en adapter här som man kan justera för att få. Man vill ju gärna ha kopplingsarmen så rakt som möjligt. Så då kan man byta ut den här till en justerbar. Ja. Istället för att hålla på och förlänga kopplingsarmen på slavcylindern så... Ja, det är väl rätt hjälper, så. Hjälper att byta ut den där också. Ja, och där kommer vi sen få dra ut slangarna sen för... Ja, vi kommer ju dra ut dem här genom slavcylinderhålet. Mm. Nu när man tar bort slaven. Så. Exakt. Om vi mäter höjden på utrampningsslaven så har vi ett ungefär mått när kolven sitter i botten. Ja. Så vi kan fortfarande sätta den på ett ungefär. Men vi kommer ju, så fort vi trycker i den här så kommer vi behöva... Dubbelkolla vår justering. Nej men. Va?
Varför är den där? Vad är det? Jag vet inte. Men det var ju inte bra. Nej. Men varför är den där? Okej. Okay, jag tror vi får fila lite på adapterplattan här. Men det är ju inga problem egentligen. Det är bara att hitta de hålen vi ska använda för att montera. Men det tar lite i där. Jag ska inte svära på det, men jag tror att det är främre lagringen till bottenstocken på vår låda. Det är jävligt onödigt att den stack ut där. Men som sagt, den här universalen ska ju passa både till BMW-lådor och till Supra-lådorna. Men det som är så dumt, det var ju även, det sa ju KSS när jag var där med lådan. De sa att den här växellådan ser ut som en annan än den som jag säger att det är. Men det är ju rätt variant. Men det finns ju olika G6-lådor beroende på årsmodell och vilken motor den satt på. Den här var ju väldigt fin. Hade inte gått så långt. Jag tror nästan att vi ska ta och kapa i fästet istället. För ja, annars är det risken att vi tappar justeringen. Ja. Då får vi dela upp arbetsuppgifterna. Ska jag kapa och du knacka? Ja. Ibland går det inte riktigt som man tänkt. Jag har ju valt att sätta ett hydrauliskt urtappningslager som är justerbart. Tänkte att det var en riktigt bra idé. Dessvärre får jag nog säga att det blir inte en sån. Jag tänkte att jag kan gå in lite mer på varför sen. Men jag kommer att köpa och skaffa mig en arm. Och jag kommer att skaffa mig en slav. Och sen kommer jag eventuellt behöva byta den kopplingscylindern med som sitter original. Jag har en vän ut på Vision som han har faktiskt varit med innan på kanalen och hjälpt till med lite grejer. Isak, a.k.a. Ja, vad ska man säga? Virpelle. Han brukar tjata om att det är viktigt att man vet hur man justerar sin koppling och sånt här. Och jag tänkte, perfekt. Kan vi komma bort? Kan du visa hur fan du tänker? Det hydrauliska utrappningslaget tänker jag att det kan jag ge till Matte i julklapp. Så det var väl snällt av mig. Så det var ju inte helt förgäves jag köpte den. Tanken var väl med hydrauliska utrappningslager är ju att det är lite nice att köra med justeringsmöjligheter och sånt här. Men du kan ju lika bra justera på en kopplingsarm. Däremot så har inte jag gjort det så mycket innan utan de bilarna jag har haft har redan varit färdigjusterade i sin koppling. Men jag tänker att det är perfekt. Jag går dit och hämtar de här grejerna så kan vi göra en liten rund... Ja, ni får se hans garage helt enkelt. Han kör en Aristo med BMW-låda. Så att det är ju 2J med BMW-låda precis som mig. Så konceptet är ju densamma. Så jag tänker man ska inte vara dum. Så jag tänkte nu ska jag glassa iväg min fina bil. Vroom vroom. Alla hans projekt. Och där har vi Aristun då. Perfekt vinterförvaring. Ja, jag vill se vad han har det. Jag har hamnat hemma hos Isak och detta är då hans lilla crib. Fint ställe. Men han håller på rätt mycket med olika typer av bilar och denna gången så ska han faktiskt gå igenom med mig. För han har fixat fram lite armar som... Jag ska väl ha någon av de här till min S14 och han kommer även gå igenom lite hans tips och tricks på hur man ska justera med kopplingsarm. För det känns som att för min del har det aldrig behövts eftersom att mina bilar har varit redan justerade när jag köpt dem. Men jag tror att så fort man börjar modifiera bilar och byta kopplingar och börja späsa upp till annat än original, då är det väldigt bra att gå igenom det här och jag känner att det finns inte jättebra instruktioner på hur det fungerar. Så då har jag helt rätt person med mig. Där har vi dig. Där har vi han. Den får du ta på dig. Oj. Isak, du har ju varit med innan. Så
det är jag inte, varit med innan, ja. Det är ingen nyhet. Du behöver visa hur fan man gör med den här justeringen. Yes. Ja. Det är ju lite special när man ska sätta på till exempel en ZF-låda på en JZ eller RB-motor. Och du har ju själv gjort det på din Aristo. Ariston och lite andra bilar. Ja. Det är några andra från stan också. Du hjälpte ju rätt så nyligen Kim, en kompis och lite Kim, sånt här. Kim, exakt. Han satte upp en Tenaki 2-skivig 240 mm kapling. Då var det inte mycket plats kvar i spängkåpan. Vilket vi har faktiskt pratat om innan. Ja. Men det var faktiskt du som rekommenderade bland annat också att man skulle köra 765 Sax, ja, istället. 765 Sax, den pallar, ja vad säger de, med sinter 800 Nm eller någonting. Och då offrar man inte till exempel som när man kör en 2-skivig sinter, körbarhet och så vidare. Ja. Ja, men det känns för en gatbil så kommer det räcka gott och väl. Ja, det och, tror jag. Nu när jag insåg det här med svepen och så här att det inte riktigt... Alltså, jag har inte riktigt förklarat varför jag inte kommer köra hydrauliskt uttrampningslager. Mm. Men det känns som att det passar inte för min låda helt enkelt. Nej, alltså oftast blir när du svetsar... Vad är det, ett J2 sprängkåpa då för en automat? Ja, någonting. Djupet blir det inte, det räcker inte till. Nej, och det var lite det man kände, för det gick ju, alltså precis när jag justerade max i botten så blev det noll i spel. Ja. Men du ska förklara lite nu också vad man kan göra med armen istället. En kopplingsarm. Så jag tycker vi går bort och så får du visa. Börja med... Allt annat du har här, tänkte jag. Ja, jag har lite grejer. Vänta, vi kommer bryta det här så får jag lite förbereda mig. Ja, men det är lite... Vi gör så här. Jag tar ett annat sprängkåpa. Ska vi se om vi kan få det lite mer logiskt. Mm. Där har vi den. Nej. Fan. Vi gör så här. Vad är det här för motor? RB. Det är så fint som en, om man gör så här. Ska vi sätta den där. Då ser man här, det är, står RD28. Det står för R-block diesel 2,8 liters. Så det här är en Nissan Patrol-motor som egentligen har en singelkam diesel-topplock. Så tar man RB30-stakar. Så tar man RB26-kolvar, då får man en fattigmans 2,8 liters RB-motor. Så har jag knäckt koden alltså. Då har jag en RB25-topp här. Det är lite oljekanaler och vattenkanaler man får svetsa om och ändra. Men för att få en billig 2,8 liters motor med mycket vrid, så tanken är att testa det här konceptet till min S13. Mm. Förhoppningsvis blir det något bra. Förhoppningsvis. Ja. Ja, men det kommer att vara lite kul att se. Som sagt, då har vi insett nu att mina vänner, det är ingen epa det där ute. Det bara ser ut som det. Med skylten. Ser bara ut som det. Ja. Sådär. Mm. Ja, vart ska vi börja? Nu ska vi se vart... Vart la jag den? Vilken? Ja, nu får vi ta om vilken det. Vill du ha? Slavslinden. Ja, men slaven, nu gick du och pangade, men så gick du någonstans. Var tog du vägen? Vad fan la jag den? Där ligger den. Där ligger den, jag har kastat den på marken. Okej. Nej, men som sagt, det är, som man kanske får förklara då, ja, det är ju att det sitter ju en liten knopp där. Original. Och slaven hamnar där. Så detta är ju något som det ser ut i princip original på en... motor. Men det är lite ombyggt. Mm. Då kan vi också förklara det här. När du tar och mäter in en sån här koppling, när det är speciellt som sagt omsvetsat svep, en BMW-låda till exempel det här 2J, är det viktigt med, du mäter ju från blockytan till solfjädern. Speciellt när du har en ny tryckplatta, då kan den med tiden, när den slits in, krypa ut sig typ 2-3 mm. Då mäter man måttet från blockytan till solfjädern. Och sen tar man och sätter i uttrampningslagret man ska ha. Mm. Till exempel bakaxeldelar så är det flera typer av det lagret. Original, sen där HD-lagret och sen säljer de ett som är lite längre ut. Det beror på vad man ska ha för koppling. Det här är det som bygger minst. För jag kör en 2-skivig setup. Mm. Men då kan man ha till exempel här en justerbar
vi ska se en justerbar knopp här. Då är det en gängstång på andra sidan från utsidan här. Mm. Så du kan justera en in och ut. Mm. Och då kan du justera utifrån. Ja, exakt. Mm. Och det finns ju ett kit att köpa med. Så nu måste jag ju bestämma mig om jag ska göra en egen eller om jag ska... Beställa. Precis. Men då är det också att det måttet man får ifrån blockytan till solfjädern för att få allting rätt. Jag brukar alltid vilja ha den här armen så plan som möjligt emot sprängkåpan. Då får man laborera med längden på vipppunkten ihop med hur lång slavslindens pinne är. För den kommer se ut så här. Då kommer den monteras in i hålet här. Och sen vid pinnbultarna. Och om det är för mycket, säg att du har extra 2 centimeter. Då kommer kanske huvudslinden eller slavslinden gå för långt. Då kanske skjuter packningen i slavslinden. Då får man till exempel förlänga pinnen. Jag i generell regel brukar alltid köra så långt man kan. Och komma så nära måttet emot blocket och solfjädern. Mm. Minus de 3 millimeterna som solfjädern kan krypa ut. Mm. Innebär det att man kommer behöva justera och bygga om slaven? Slaven kommer säkert behövas byggas om. Men om du ska förlänga pinnen här som på slaven då, som du snackar om, hur gör man det? Man svetsar på? För att slippa svaga punkter, för den här poppar ju bara ut. Den kommer ju klicka i och sen bara poppa ut. För att slippa svaga punkter, den här plastbiten brukar jag alltid skita i. Så jag tar alltid en 12-9-bult som är tillräckligt lång, kapar den och slipar den i ungefär samma profil som i ändarna. Mm-hmm. Bara för att säga att du kapar den här, svetsar den i mitten, den kanske inte blir så stark eller någonting händer. Bara för att ha en solid bit metall så tar jag alltid och kapar av en bult som är lika lång och slipar ungefär likadan i ändarna. Och genom att jag alltid vill ha armen så plan som möjligt kan man få skjuta ut den här vipppunkten. Mm. Men säg att du till exempel har en S14 som Maritza har, då kommer inte huvudslinnen orka med. Säg att du har en 12 eller det här är en 22 mm slavslinder. Säg att huvudslinnen är 22 mm. Då kanske inte den orkar mata ut tillräckligt mycket vätska för att skjuta ut den här. Då kan man få uppgradera huvudcylindern. Mm. Så det kommer jag behöva göra? Troligtvis för Kim. Han hade vi problem med att huvudcylindern inte matade tillräckligt. Det var det som att den aldrig kopplade ur. Mm. Sen när vi uppgraderade huvudcylinder, då var det så som det ska vara. Att huvudcylindern matar mer än vad slavcylindern gör. Och då fick vi sätta ett pedalstopp. För då var det som att kopplingen tryckt lite för långt. Mm. Då blir det blir lite för mycket nästan. Det blir att man får sakta trycka in kopplingen. Någon drar på hjulen. Och sen när bilen frikopplar och hjulen börjar snurra. Då tar man och tänker så här. Ja, trycker 1 till 1,5 centimeter till. Och där sätter man pedalstoppet. För då vet man att allt är rätt. Det är jättesvårt att matcha slavslinder till huvudslinder. Det är då man får göra ett pedalstopp. Jag tror det är det som många tycker är lite kruxigt och trixigt. Ja. Och det är därför jag tror många går över idag till hydraulisk utantramtingslag. Ja. Kan det vara så? För då, med ett hydraulisk utantramtingslag då måste man ju också sätta ett pedalstopp. Mm. Det är det som är det viktigaste. Att du inte övertrycker solfjädern. För då kan du skada den och korta livslängden på kopplingen. Mm. Ja, det är viktigt att man tar hand om sina grejer och jag måste säga det att du har konstaterat en sak för mig att det var ju en väldigt bra anledning för mig att plocka ur motorn för att jag kommer ju inte justera in det här än. Då är det lika bra att jag tar det för alltså kardanen är inte klar än. Nej. Och jag behöver vem är det som gör kardan?
Det tänkte jag göra själv. Ja, okej. Okay, ja. Eller tänker kan du, vill du göra det? Nej, Svea Kardan gjorde, eller Svea Bil gjorde min kardan i Stockholm. Mm. Lite dyra, men det är det värt tyckte jag. Okay, jag har varit med när en kardan går av i 120. Jag vill inte vara med om det igen. Vill du åka med när det går av då? Nej, det lät som en vägbomb. Ja, nej, men alltså just nu så var jag lite inne på det. Men vi får väl se. Det är ju det jag känner nu, att jag behöver ju ändå ha det färdigt. Mm. Och det visar ju du på nu att jag kommer behöva, du hade väl lite grejer som jag ska ta med mig också. Yes. Men jag kommer ju göra det när motorn är igång. Men det är bara att se till att grejer inmottade rätt. För det är så många gånger man varit med om när folk har köpt typ Facebook Marketplace. Ja, 2JZ, Swapkit, ZF och bara bultar upp allt. Nej, det funkar inte. Mm. Nej, för kopplingsingrepp är fel. Det är typ kopplingen slits ut för fort. Yeah. Kopplingen ligger på lite. Mm. Som att den är nedtryckt. Så det är lite så här grejer man får tänka på. Jag tror att man behövde ju 2 stycken för att göra det där. Justeringen. Ja. Jag kommer kalla på det. Det är lättast så. Det förstår du va? Ja. Det, det är lugnt. Då får du fan dyka upp alltså. Jajamän. Även fast du också har dina projekt. Så... Ja. Det är några som står på listan. Ja, det är väl lite så. Ja, men det... Kopplingsarm då? Inget snack om saken. Det är same. Eller? Ja, kopplingsarmen. Det här är som sagt för en nyare från en N-motor. Mm. En startmotor är på undersidan av sprängkåpan ner mot backen. Så den här är lite annorlunda i profil. Men de här kommer man inte så ofta till användning av. Nej. Det är typ de här. Mm, och de kommer på? De kommer på alla de här M57, D30, de här dieselmotorerna, lådorna är ifrån. Och typ 320D och dem. Men som vi kan kolla på den här armen. Så har jag fått ta och... skala ur lite för att få plats så att den kan backa tillräckligt inne i sprängkåpan. Så jag kanske behöver modda med? Men 765 är jag inte helt säker. Jag tror du inte behöver det. Okay. Men jag kör ju en twin plate RCS 500. Eller 200. Okay. Och då behövdes det. Alla de här injusteringarna som sagt får vi ta när det är dags. Ja, exakt. Men det är bättre att göra det en gång seriöst än att ta ner och upp och hålla på och giddera. Schysst alltså. Ja, men det tackar jag för. Mm. Så okej, fixa en pinne där, förlänga pinnen på slaven och sen måste jag köpa ett lager. Jajamän. Det är något jag ser, special. Jag måste också se bara vad jag ska ha för något. Ja, men jag har parts number på den där, så det är lugnt. Kimma samma. Ja, fan. Ja, det var så. Jajamän. Färdigt. Ja, nej, men det var bara det jag ville säga. Det var skitbra. Yes. Riktigt stor tummen upp. Det är ju väldigt vanligt att sätta i ZF-lådor i Sverige för att V160 och sånt är så dyrt. Det är liksom 50 000 spänn för en låda nu. Du kan köpa för en tredjedel den här lådan. Ja. Alltså det är ju stor jäkla skillnad. Det är sjuka priser. Men det är inte många som förklarar det bra. Nej, och jag tror därför att nu har kanske inte du ska känna att du ska vara en självutnämnd kopplingsexpert. Som nej, ska det är jag inte. Nämna mer att det kanske är så att du inte kanske vill att alla skriver till dig. Men annars så lägger jag en länk här så får folk höra av sig till dig om de har kopplingsfrågor. För det är inte mig man ska fråga. Stötomta Customs på Instagram. Där har vi den. Jag lägger in den så kan ni prata om kopplingar med den här mannen. För inte är det mig ni ska prata med i alla fall. Yes. Ja. Jag kanske inte så bra på att formulera det i ord eller visuellt. Nej. Men för jag var på plats eller kan visa det så, ja, men jag tänker så, det. Så är det lättare för mig. Nej, men skitbra. Nu drar jag hem. Fortsättning följer. Ha det. Ha dig. Nästa quickstop. Har vi hamnat i... Jag har hamnat i Linköping igen och jag har då lånat och måttat lite med en kardan och växellådsfästen från min kompis Filip Odefall. Han har också varit med i kanalen tidigare. Jag tänkte jag skulle lämna tillbaka de grejerna. Sen ska jag kolla vad han har för huvudbromscylinder på sin bil, tänkte jag. Och sen så måste jag snabba mig ut till garaget så jag kan visa bara lite snabbt varför det inte funkade med måtten på min växellåda. Samt visa mig hur mitt växellådsfäste ser ut efter att jag måttade efter polarens.
Det blev ju inte direkt eller riktigt som hans, men jag tappade, eller jag, man fick ju lite inspiration helt enkelt. Men ja, jag går in och lämnar det, får ni se hur han har det. Hej! Okej. Okay. Titt! Men du ser, mitt svep är ju längre än vad jag gör. Ja, ditt svep är faktiskt lite längre. Och det kan vara det som skiljer för att jag kan få på den. Jag sa precis i filmen att jag kommer åka hem nu och visa varför mitt inte passar med måtten. Men du kör ju med arm här, så det är ju skitbra. Jag måste bara kolla med dig vad du kör för huvudbromscylinder på den här. Ja. Fina bilen. Tänka sig att jag har kompisar med coola bilar. Det känns ändå skönt, för du kör ju som fan med din bil här. Det är ju en bil som går på bana. Drifting och sånt här. Så att kan du köra med din huvudbromscylinder, så lär jag garanterat kunna göra det på min. Ja, vad bra. Och sen ska jag lämna din kardan och växellådsfäste. Jag har gjort en copy-paste, så nu blir det både huvudbromscylinder, kardan och växellådsfästen. Inspirationskälla. Bodis. Ja, det är ju den här jag saknar med. Lagret. Så måste köpa det. Din är lite annorlunda. Ja. Den är, alltså kan man typ justera den? Du har ju två lägen. Standardlägen, så har du det här låga. Sen har du ett högre med. Så justerbart är det ju inte, men du har ju två lägen på den. Fan. Och sen visade du mig att den här pinnen hade inte du justerbar ju. Nej. Jag tittar nu, så jag skiljer så mycket då, men jag kör 22-skivig koppling. Om du skulle ha med det att göra. Kopplingspaketet kan bli lite annorlunda i tjocklek och allting. Ja, just det. Så lite spelar nog in. Då får jag nog åka hem, kanske till och med köpa ett lager, vilket det nu blir, och sen mäta och se. Men det var ju lite kaxigt att du inte kör det. Då var det lugnt. Ja, ja. Du ska ha med dig centreringsstånet. Ja, just det. Det var därför jag var här med. Det är tur att någon tänker till. Ja, centreringsstånet hade varit bra att ha, för då kan jag åtminstone centrera den sidan. Har vi den? Hemma snickrat. Alltså, detta var ju riktigt hokus pokus. Ja. Bäst att ha när det är lite rasat. Passa på. Slipper man köpa ett. Ja, precis. Ja. Allt för det här garagebesöket. Mm. Vi får ta ett ordentligt en annan gång. Ja. Nu måste jag till garaget. Jajamän. Tack. Okej, då är jag tillbaka i garaget. Jag tänkte jag ska dra en snabb summering på min växellåda. Det var ju nämligen så att den här uthämtningslagret, när man sätter dit det. Jag kapar ju om det och så här för att det skulle passa. Så. Och det måttet från uthämtningslagret upp till sprängkåpans mått blev exakt, även fast vi mätte om och om igen. Både jämförde med blocket till solfjäder och sen jämföra så att man får ett spel på 3 mm. Det fick aldrig vi mot läppen här, utan det var noll. Det vi tänkte först var ifall vi skulle börja svarva på insidan här, jag och Linus. Men jag kände att, som sagt, Matte vill gärna ha ett hydrauliskt uthämtningslager som går att justera så här. Så då tänkte jag att okej, jag skänka det till honom, så är jag snäll. Sen vill jag snabbt bara visa min lösning på växellådsfäste. Jag byggde en platta som man bultar fast i lådan. Sen svetsade jag en separat vinklad bit som du skruvar upp i karossen. Och sen gummibussningar emellan, två stycken som går lite snett. Jag rekommenderar det av polare och även folk i garaget. Typ Henke och dem, att det kan vara bra att ha vinklade så att man tar emot lasterna som blir av vridet då. Så jag tyckte den blev väldigt fin faktiskt. Blev en bra lösning. Så det jag ska göra nu är att jag ska få tag på en ny huvudbromscylinder eventuellt då. Och sen så ska jag få tag på ett lager till uthämtningslagret. Så jag får kolla lite på vad jag ska ha. Men jag tänker att den här filmen är nog, oavsett vad, jag tror att den har varit tillräckligt informativ som den är. Och ändå lite att man har hamnat lite överallt i den här filmen. Inte bara i vårt garage. Det är så att det är ändrade planer, att det är helt kört, utan jag kommer att fixa med detta när motorn ska ihop på riktigt sen. För jag måste verkligen se till att lackera motorrummet. Jag har ju fått tag på färg. En Custom Paints. Den här jäken. En väldigt fin Pink Fantasy ska det bli.
Är ni nyfikna redan nu på hur motorrummet ska se ut så kan ni googla på det, annars får ni se det till ett kommande avsnitt som kommer om någon vecka bara. Jag har gjort en hal, jag och Matte, och klickat hem massa från verktygsboden som vi ska använda oss av. Så jag tänker att det kommer nog bli väldigt rolig film när vi är ute i laxboxen och grejer med S14 igen. Det blir inte alltid som man tänkt sig, men jag tänker att det är väl också det som är lite spännande också med att följa ett sånt här projekt. Chululu så länge! Hej! Hey. 10 bad bitches here, I'ma curve them all, 12 missed calls and I still made a curtain call.